I B-uppgiften så har jag subtraktion av två stycken bråk. Och då tittar jag återigen på nämnaren och ser att den är lika stor. Så det jag gör då är att jag gör på samma sätt som i A-uppgiften. Att jag sätter de här båda bråken på ett gemensamt bråkstreck. Så jag skriver då täljaren här, subtraherat med täljaren där. Sedan så har jag 8, nämnaren, som jag skriver där nere. Sedan får jag 5, subtraherat med 2, som är 3. Så skriver jag 8 där. Så svaret blir 3/8.